Welcome back, and I hope you all had a great week. At least the Russian Grandmaster Peter Svidler had, since he won the World Chess Cup 2011. Congratulations! Furthermore, we wish to put light on Daniel Friedman's achievement in the Vladimir Bafirov Memorial. Women Grandmaster Jovana Vojinovic and Women International Master Jovana Smaranda Padiroiu, who won in their respective groups in the Panisevo International Women Chess Tournament, and Grandmaster Christian Bauer, who won in Lausanne Young Masters. Next out is the opening school as always, and there we will continue with analyzing the Queen's Gambit. Albert will present a new theme, Antonia a chess puzzle, and Arne the continuation from Skokosta Castle. Well, now it's time for us to continue with analyzing the Queen's Gambit. In earlier episodes we have seen what happens after White's third move e4, an aggressive move which gave White the center simultaneously as it opened up for the White bishop to threaten the c4 pawn. This move's weakness is that it leaves White a bit too vulnerable. The center is simply not stable enough for White to have such advanced pawns. That is why White's e3 in this position has become a well-known and well-liked continuation. White does now threaten the c4 pawn, and Black can't be too careful when it comes to his next move. Previously, Black has been able to choose between 4 different continuations: b5, knight to c6, knight to f6, and e5. After e3, only e5 and knight to f6 are recommended. It's quite easy to understand why knight to c6 doesn't work. This since the move doesn't attack White. In our previous variations, when White played e4, knight to c6 threatened the d4 pawn. Now it only blocks Black from being able to advance with the c pawn in the future. A very important possibility for Black. Furthermore, b5 is a very interesting option and probably the first move one thinks of in this position, the first time one sees it. But the move falls short after White's a4 followed by c6 and a takes on b5, because if Black now would recapture on b5, Black loses material after queen to f3. Black's best option would be to sacrifice the knight by playing knight to c6, which would be followed by queen takes on c6 check and bishop to d7. No, this is not a good continuation for Black. So what happens after knight to f6? Even though this move no longer threatens a pawn like it did after White's e4, it is a good move since it's so elementary. The position has to get quite twisted around for Black, not needing to develop his knight by placing it on f6. Another option is Black's e5. White can take the pawn without having to be afraid of losing material, but Black will get an advantage if White does so, because after d takes on e5, Black plays knight to c6, and this is followed by White protecting his own threatened pawn by playing f4. Now follows White's example. Black plays bishop to e6, protecting the c4 pawn, and this is followed by knight to f3, castle queenside, bishop to d2, and f6. This last move is very important since it breaks White's central pawns. If Black would exchange on f6, the e3 pawn suddenly becomes bare for attack along the e file. Black has an advantage in this position, so naturally White should avoid this continuation. So instead of capturing on e5, White should capture with the bishop on c4, and Black answers by exchanging pawns on d4. This is followed by knight to f6, knight to f3, bishop d6, castle kingside, knight to c3, and knight to c6. Now Black does in this position have a very good chance of equalizing because of the rather weak d4 pawn. Furthermore, Black has a stable position from which it's easy to play. But with this, we end this week's episode of The Opening School. We are of course back again next week, so see you then. I bet
you didn't know that His Holiness the Dalai Lama actually is a chess fan. In a very nice initiative, young chess players gathered in Quebec in Canada in connection with the second global conference on the world's religions after 9/11 to participate in a youth chess tournament. The tournament, which was a part of the Chess for Peace initiative, was organized by the Canadian Centre for Ecumenism in cooperation with the Chess and Math Association and Monroy Inc. The Chess for Peace concept attracted many interested visitors, and amongst others, the players and their families got the opportunity to meet with the Dalai Lama. It's fun to see them play like this and in another atmosphere. It was interesting, yeah, it was very interesting. Est-ce que tu étais contente de tes parties aujourd'hui? Oui. Tu as fait un très beau tournoi, c'est magnifique, c'est magnifique. Encore une petite médaille, c'est beau. I was so proud of them, and you know the other players too did really nice job. Very impressive. I think everyone for the tournament will remember all the time because it's a very rare moment that we meet a big person like that. So it was great. So tell me about this idea of chess for peace. What do you guys think? I think it's great that we can play chess, a fun game, and also do it for peace. I can only agree with the organizers. Chess is ideal for this type of events. Even if chess is a depiction of war with the goal to outwit and defeat your opponent, everyone can play chess. Chess brings together people of all different ages, nationalities and religions, regardless of cultural or social differences. Children of all nationalities, of all races, of all ages, of all languages were able to get together with a feeling of just having fun. And they all seem to enjoy themselves immensely. These are the winners and top placers of the three groups. We here at Chess TV would like to congratulate the players and wish them luck in the future. We hope this will inspire many similar initiatives around the world, and especially so that more great people will work to inspire young chess players. Who knows, next time maybe it'll even be Britney Spears. Cross your fingers. This week's chess puzzle was played during a game on the internet between Levin Aronian and Dragan Solak in 2003. Grandmaster Levin Aronian is, as you probably already know, the world's third highest rated player and has led Armenia to the gold medal in the Chess Olympics in 2006 and 2008 and also to the World Championship title in 2011. So, in the position you will soon see, you are to find a checkmate in 3 moves. White wins. Good luck. Here a rook and a bishop more than black, but black has in return 3 more pawns, which may become difficult to stop from promoting. So it's really important to exploit the upper hand at once and not let black get the chance to advance with the pawns. The king is on the run from the white attacking queen and rook, but as you soon will see, he has no chance to survive, even if he ends up on the other side of the pawns. What white plays here is, as I think you've already figured out, rook to h8 check. The king then goes to the only left square, g5, and now we must continue with the right kind of check.
There is no idea with playing bishop to f4 check, because the king then just gets the opportunity to go to g4, and there is definitely difficult to checkmate. The right move is queen to c1 check. The king then goes to either f5 or g4, but no matter where he goes, we checkmate him with queen to f4 checkmate. So if we would have started to check the king with the bishop, the queen would have got blocked, and without her, we wouldn't be able to checkmate in 3 moves. So I really hope it went well for you, because this puzzle wasn't too hard, but definitely not too easy either. So great job, and see you in a week. Välkomna till ett nytt schackhistoriskt reportage här i Mitt i schack. En person som är nära förknippad med den svenska storhetstiden på 1600-talet är Carl Gustaf Wrangel, som bland annat övertog befälet över de svenska trupperna i 30-åriga kriget 1646 och lät bygga det Wrangelska palatset på Riddarholmen i Stockholm. Och inte minst Skokloster som vi har bakom oss här och där vi befinner oss idag. Ja, vi har också spårat upp en koppling mellan Wrangel och schack. Och speciellt mellan hans roll i ett sjöslag och ett mycket speciellt schackspel. Men för att utreda den saken närmare så har vi även idag bestämt träff med en expert. Så låt oss först gå in i slottet för att se om vi hittar honom. Vi befinner oss nu inne i slottet och står i den gång eller omgång som det kallades på den tiden. Där vi kan gå in i Wrangels eget förmak som det brukar kallas. Så låt oss gå in och se hur det ser ut. Välkommen till Skokloster slott. Jag heter Bengt Kylsberg och jag är intendent här och ansvarar för stora delar av samlingarna, förutom böckerna och de textila samlingarna. Ja, stort tack för att du ville ta emot oss och ge Mitt i schacks tittare en chans att få lära känna lite om ett spännande stycke svensk 1600-talshistoria med schackanknytning också. Ja, det här med brädspel, ja, och att det förekommer som på Olaus Magnus bild. Kan vi säga någonting mer om vad det hade för roll i en mänsklig tillvaro? Ja, Olaus Magnus nämner ju också att en kvinna som ska till att gifta sig bör spela brädspel med sitt tilltänkte. För att brädspelet avslöjade mannens innersta väsen. Alltså om han skulle bli en trogen äkta make, om han skulle vara generös mot henne eller så. Så att jag vet inte om det stämmer, jag har aldrig spelat brädspel, men det kanske gör det. Möjligen. Även om det vi är mest koncentrerade på är schack. Men det tidigare spelet vi tittade på saknade ju schackpjäser, och det som vi har framför oss nu, det saknar också schackpjäser, men det har en mycket intressant bild på framsidan, en reliefbild. Så vad kan vi säga om det här? Det här spelet är ju gjort för att skänkas till Carl Gustaf Wrangel. Och det är prytt med det stora sjöslaget som gick av stapeln den 13 oktober 1644. Och kallas sjöslaget Femerbält, alltså mellan Rödby och Puttgarden idag. Då den svenska flottan under befäl utav Carl Gustaf Wrangel lyckades
med framförallt vindarnas hjälp krossade den danska flottan. 98% av den danska flottan förintades, inte utav de svenska kanonerna som svenskarna ville ge vid handen, utan det var vinden som gjorde att de danska skeppen... Å andra sidan är det ju alltid vinnaren som skriver i historien, ja, det är så sant. Att man ska alltid ta åt sig äran om man kan. Men det här sjöslaget var ju avgörande för Sveriges möjlighet också att dominera de danska farvattnen. Så det var oerhört viktigt. Och det ledde ju sen fram till freden i Örebro 1645. Det förevigades ju av Willem van der Velde och i stora laveringar som eventuellt skulle ligga till bakgrund för en tapetsvit, alltså vävda bilder. Men vi vet att de kom till användning för det här brädspelet, som då är tillverkat i staden Eger i Böhmen, eller Cheb som det heter idag i dagens Tjeckien. Och här ser vi ett avgörande skede i det här sjöslaget. Och det står också när det är frågan om att sjöslaget mellan danskarna och svenskarna 1644 med den danska vapnet här och det svenska riksvapnet här. Uppenbarligen så var det här en stil på schackspel och brädspel som man tillverkade i Eger, som man gjorde flera andra liknande. Och nu råkade jag faktiskt just ha varit i Chicago på Arts Institute och fick där se ett spel som var väldigt likt det här i stilen och med en liknande relief och förmodligen tillverkat ungefär i alla fall i samma tid, plus minus några 10-tal år förmodar jag. Och den här tekniken, vad vi kallar då för reliefintarsia, är utmärkande för staden Eger. Vi kanske ska titta på den möbel som finns här bakom också, som ju är tillverkat i samma stad. Och här ser vi just tekniken. Och om jag öppnar dörrarna här så kan vi se att det är en fantastisk bildvärld som möter oss. Och sen kan man fortsätta in i det här skåpet undan för undan genom att öppna dörrarna på det här sättet. Ja, även det här påminner ju om konstskåpet på Museum Gustavianum i Uppsala, och det är väl lite grann en tidstypisk stil. Det fanns ett antal olika sådana här skåp som tillverkades åtminstone neråt Sydeuropa eller neråt södra Tyskland och i den regionen i alla fall. Det är den mest statusbemängda möbeltypen som görs vid mitten av 1600-talet, alltså kabinettskåp. Men ska vi öppna det här, tycker du? Absolut, vi är nyfikna på att se hur det ser ut. Det är ju fantastiskt. Vi kan fälla upp det på det här sättet. Och här fortsätter ju intarsiarbetena med akter, kastell utav skepp och sjövidunder. Sådana som man just kan se på Olaus Magnus, hans illustrationer i historien om de nordiska folken. Och titta här på pjäserna också, om jag håller upp en, med olika motiv ifrån sjöstrider, men också djur av olika slag. Man kan väl notera just att de akterskeppen som är avbildade här och sjövidundren, de utgör ju då element i brädspelet eller backgammon som det kallas nu för tiden på amerikanska i alla fall. Ja. Och sen när man vänder det en gång till, då kommer själva schackbrädet fram. Ja, det ska vi strax göra, men då får vi flytta brickorna först. Kan vi säga någonting mer annars om tillverkningsdatum är då ganska väl fastställt efter sjöslaget? Precis. Jag skulle kunna tänka mig att det här är någonting man kanske gör då på hösten, vintern 44-45. Så att 1645 bör det ha kommit i Wrangels ägo. Ja, och det är tillverkat i träslag som vi kan... Ja, det här är
De där hopplistorna som finns här skulle jag tro, det är ebenholts. Det här är svärtat trä. Och sen kanske det är lövträ som man har här i botten. Så att det är som alltid en mängd olika träslag. Och det aktualiserar ju också deras oerhörda förmåga med att ta träd vid rätt tillfälle, limmer och såna här saker. Ja, vi kanske ska ta och försöka flytta brickorna, se om vi kan också ta en titt på den del som vi oftast är intresserade av, schacksidan. Men som sagt, det är väl signifikativt att det inte till det här spelet heller då fanns schackpjäser. Nej. Och det är möjligt att schackpjäserna var ju säkert mycket dyrare att köpa in än själva brädet. Och att man kunde specialbeställa sina egna eller hade dem för olika typer av bräden. Ja, men då ska vi ta och försöka först titta på schacksidan av det här spelet och sen övergå till det sista spelet som faktiskt har fina schackpjäser och var i Wrangels ägo också. Thank you for watching our show. Hopefully we will see you again next week, so have a good time until then.